Och då är vi framme vid interpellation nummer 6 och den är skriven av Marie Morell, Moderaterna, och John Weinerhall, Moderaterna. Vad har hänt med utredningen om Blåsljusakademin? Vet ni att jag sa blåsljud förra gången också? Så jag vill ha det till något helt annat än vad interpellanterna vill ha. Men Marie, du och jag kan ju vara överens om att det är Blåsljusakademin i alla fall som det ska stå. Men blåsljud är ju ganska allvarligt också, så det ska man väl också vara uppmärksam på, tänker jag. Så att det är ju inte något som tar ut andra, så att säga. Men just nu så var det blå. Men vi ska bara se att vi får ställa interpellationen här, så ska du snart få ordet när jag väl har rättat till mitt blåsljud till att bli Blåsljusakademin. Och jag frågar regionfullmäktige om interpellationen får ställas. Ja. Nu Marie, som är interpellant i frågan, varsågod. Tack ordet. Tack så mycket. Tror för övrigt att ordföranden har smittat ner med någon slags sån här säsongsbetonad förkylning här, känns som han har kommit under dagen. Det är kanske en del som tänker, men det där har han väl pratat om förut. Ja, just det. Det har vi. Men sen så bidde det inte så mycket mer. Det är därför vi undrar lite grann, stilla sinne, vart tog den vägen? Alla var ju väldigt glada och nöjda och vi fick bifall på detta. Men sen så hände det liksom ingenting mer. Och som Anita skriver i svaret den har väl legat till sig och gosat till sig någonstans hos någon prehospital vårdenhet. Och jag hoppas ju verkligen att vi ska kunna fortsätta driva det här tillsammans. Och jag tror också att det är någonting som känns väldigt aktuellt, och John kommer att kanske mer nämna de mer aktuella frågorna. Men rent generellt, och jag tänker inte hålla någon lång plädering för en motion som kommer senare, utan jag tänker jag kan ju passa på lite nu samtidigt som den här. För det är ju ändå så att vi kanske behöver ha en bättre systematik i hur vi följer upp de beslut som fullmäktige ändå fattar här. Det kan vara om vi bifaller en motion, men det kan också vara revisionsrapporterna som vi tidigare, när de bara hanterades i regionstyrelsen, faktiskt återföljde upp efter något år. För att se, har verkligen vår organisation gjort det man sa i sitt svar, till exempel. Så jag tänker att de här frågorna hänger ihop med varandra, att vi alla tillsammans får väl hjälpas åt. Vi som då har fått bifallna förslag och motioner och vad det nu månde vara får väl leta i gömmorna och se om vi hittar något mer som inte är verkställt. Jag tänker att majoriteten får väl göra likledes och fundera på hur man ska se till att verkligen göra det som fullmäktige beslutar. För fullmäktige är ju ändå det överställda organet. Men jag ser ut fram tillförsikt över att vi nu ska få full fart på det här arbetet. För jag tror att det är väldigt viktigt och väsentligt att kunna jobba med de här frågorna, framförallt mot unga. Men tack för svaret. Och då går ordet vidare till Anita Jernberg, Liberalerna. Varsågod Anita. Tack ordförande och tack Marie för interpellationen. Jag ska inte bli långrandig, för Marie har dragit en hel del av svaret. Och det är ju så här, när man får en interpellation så börjar man själv och börja titta. Ja, vad tog den vägen? Och börja leta, och då fick vi då till svaret att, som Marie mycket väl sa, att enheten för prehospitalvård var överbelupen av arbete och haft inte möjligheter att ta sig an den här frågan. Men jag har också ett utredningsuppdrag liggande framför mig, och det känns ju väldigt bra att kunna säga det, att nu är det på gång. Enheten för prehospitalvård har fått uppdraget, så vi ser fram emot fortsättningen. Tack så mycket. Tack, och då går ordet vidare till John Weinerhall, Moderaterna. Varsågod John. Stort tack för det, fru ordförande, fullmäktigeledamöter och åhörare. Det är ju så att jag och Marie vill lämna in den här motionen i oktober 2015, alltså för 2 år sedan. Och även om man förstås kan vara glad över att som opposition få en motion bifallen, jag menar, det är ju inte särskilt ofta det händer, så är det ju ändå så att det är lite tråkigt förstås att det inte knappt har hänt alls någonting då på snart 2 år. Sen vi fick den bifallen sen i mars var det väl det, förstås.
Men jag vill tacka för svaret. Det känns ju ändå skönt att majoriteten fortfarande tycker att det är viktigt. Och det är ju så, sedan vi lämnade in den här motionen så har det ju behovet av en sån här blåljusakademi knappast minskat. Det är ju så att vi behöver verkligen insatser på det här området, för att ungdomar i allmänhet, de har inte kunskapen, de har inte verktygen för att veta hur man ska agera i händelse av en olycka eller i händelse av ett brott. Så att det här är verkligen angeläget. Vi vet ju att det är många står passivt vid sidan av och tittar på medan de här sakerna inträffar, istället för att kunna göra hjärt- och lungräddning, istället för att veta vart man ska vända sig för en brandsläckare om det brinner eller hur man ska agera om det sker ett brott. Och då är det viktigt att de får verktygen att kunna göra det här. Men det är också så att sedan vi skrev den här så har ju faktiskt situationen för blåljuspersonalen också kraftigt försämrats. Vi ser stenkastningar, vi ser där ambulanser inte kan åka in i vissa områden och utföra sitt uppdrag och i förlängningen inte rädda liv för att situationen är som den är. Och det är klart att regionen har ju kanske inte det största ansvaret i det här. Det är inte regionens uppdrag kanske att lösa detta. Men regionen är en viktig aktör för att kunna vara med i det förebyggande arbetet. Och här är ju en blåljusakademi här blir ju då en viktig del i det förebyggande arbetet för att kunna träffa ungdomar, för att blåljuspersonal och ungdomar ska kunna träffas och bygga tillit och förtroende mellan varandra. Så jag hoppas verkligen nu att den här utredningen blir av så fort som möjligt och att vi så att säga får se lite verkstad av det här. För förlängningen, det är klart att det här är otroligt viktigt att vi får verkstad just den här frågan. Men precis som Marie också var inne på, det handlar faktiskt om den demokratiska aspekten också. Vi har ett beslut som inte har blivit verkställt och fullmäktiges beslut ska verkställas. Tack så mycket. Och då är replik begärt av Mats Johansson. Nej, det var inte så. Då var det tom på talarlistan istället. Och jag frågar regionfullmäktige om vi kan anse debatten för avslutad. Kan vi också notera att interpellationen är ställd och besvarad?